What up! My doggies! Och välkomna till den här videon där jag idag tänkte att vi skulle göra som en liten gissningslek. Jag har hittat ett blogginlägg här med eh, mikroskopiska bilder. Man har futtat någonting otroligt nära. Och jag tänker att jag ska försöka gissa vad det är för någonting innan jag liksom revealar vad det faktiskt är. För det står under bilden vad det är för någonting men jag har inte scrollat så långt. Vi börjar direkt med någon form av vattendroppar. Jag säger att det är vatten, eller det är någon form av vätska i alla fall. Det är någon form av vätska som är lite så här skimrig. Om min gamingdator var en liquid. Jag sådär. Vatten droppar på någon form av yta, jag vet inte vad det är för någonting, det är något, det är en jävla light beam här något som reflekterar som har olika färger. Vad reflekterar och har olika färger? Det är frågan. Är det på typ någon sån här metallyta kanske? På en spegel? Kan det vara vattendroppar på en spegel? Speglar reflekterar inte så här mycket färg? Nej. Kan det vara typ en CD-skiva? Kan det vara vattendroppar på en CD-skiva? <laughs> kanske. Oh, svårt att säga. jag kommer att gissa på det. Jag gissar på vattendroppar på en CD-skiva på grund av det här liksom regnbågsfärger vi har att göra med. Vi ska ner och Vattendroppar på en DVD-skiva. Åh, oh, det är fan ändå nära nog skulle jag säga. Exposed by Sunlight, absolut. Okej, okay, jag ger mig ändå ett poäng. Ett poäng! Oj! Uff. <laughs> vad är det här för något litet mikrokosmos? Uh, vad, är det? vad är det? Det är, det är smuts i Det är bubblor med bubblor i ser det ut som. Är det typ bubbelvatten men någon jävla, har man, har man tagit bubbelvatten och typ pressat det i citron eller något annat skit? Men så här ser inte citronet, ut, vad fan är det där för något? Det är en lång bild också, kolla jag kan fortsätta här tills den är en slut. Varför? Fuck är det där? <laughs> Okej, okay, vad har vi att gå på? Jag ser bubblor, jag ser någonting blått. Den är liksom överlag blå precis som det det vore typ vatten. Men vad fan är dom? Det ser också, det är lila här uppe, det ser också ut som att det är bubblor. Det ser ut som det är, är bubblor inuti bubblorna. What? <laughs> vad är bubblet med bubblor i? Och har de här jävla sakerna. Det ser ut som små alien -ägg. Min första tanke är bubbelvatten, men jag tror inte bubbelvatten ser ut såhär. Det är för mycket smått skit i. Det kan det vara typ diskmedel kanske? Har diskmedel sådana små alienägg i sig? Det känns tveksamt, men bubblor med bubblor i indikerar ju att det är något trögflytande tänker jag. Jag har ingen bättre gissning, jag går på diskmedel. The many universe of a shampoo bottle. Okej, okay. shampoo. Det är ju inte diskmedel i och för sig. Men det är ändå rätt nära. Får jag det poänget? Jag vet inte. Jag tänker ge mig det poänget! Jag tänker inte man så jävla hård. Oj! Här har man något guldet. Är det äh, konfetti? <laughs> det ser ut som små så här metall grejer, med massa annat smått skit. Konfetti är min bästa gissning, antingen är det konfett eller så är det en paljetter typ. Ni vet som en sån här eller, ja ni vet paljetter. Jag gissar på paljetter, jag har ingen bättre gissningar för det här ser verkligen ut som en paljett. Plastic jewels on a Christmas decoration. Ja men det är väl ändå paljetter, eller plastic jewels Vad fan är en plastic jewel, Vänta låt mig googla. Ja men det är ändå typ paljetter alltså jag ger mig själv den också. Shit, 3 3, the pressure is on! Oj. Eh, uh, okej. Okay. Jag kommer inte kunna gissa alla rätt. Vad är det här? Typ en krossad TV-ruta? En krossad datorskärm? Det är någon form av skärm som krossats tror jag. Jag menar vi ser de här RGB pixlarna. Jag menar jag ser red, green, blue. Det är RGB pixlar i något form av nät, nät liksom. Och sen så är det något krossat. Så jag skulle säga att det är en krossad någonting. Krossad TV, krossad dator, krossad mobil. Någon form av krossad skärm. Miniature city of a broken LCD screen. Åh okay. oh, jävlar, det blir fan svårare och svårare. Vad är detta för något? Hjälp, det här ser ut som ett rundskepp. Jag vet inte vad det här är för någonting. Åh oh, nej, det här är inte det första jag inte har någonting riktigt att gå på. What the fuck are these? Det är som små ljusdioder, typ. Små ljusmuffins på något som ser nästan ut som läder. Eller vad? Eller är det vad? Den. Det här ser ut som när liksom ljus bryter genom vatten. Fy jävla vad Kan det vara att man har liksom fotat igenom något som har jättemycket typ vattendroppar på sig? Så att du ser liksom en lampa som splittras i alla vattendroppar? Det är min best guess. Det känns inte rätt. <laughs> men jag gissar på det. Drops in a water bottle with an aperture wide open and sunshine. Det är vattendroppar och ljus som går igenom! Jo, Okej, okay, det var ingen lampa, det var solljus. Men jag tycker att det är nära nu. det var ändå vattendroppar som splittrade en ljuskälla, det gissade jag då. Så att jag kommer att ge mig själv den också. Än så länge alla är rätt, det är helt sjukt. Oj, vi har någon form av diskmedel igen tror jag. Shampoo eller diskmedel? Vi har sett det här förut, i är bubblor med andra bubblor inuti. Kan det vara diskmedel denna gången? Jag gissar diskmedel eller var schampo. Det kan vara diskmedel denna gången, ska jag gissa på det? Jag kommer att gissa på diskmedel. Bubbles in a handsanitizer för jag rätt på dig det? det är ju inte diskmedel. Men det är ju shit the same skulle jag säga. Någon bubblar i någonting trögflytande. Jag ger mig rätt på det. Right, Okej, okay. här har vi vattendroppar på typ en bil eller någonting. Det är vattendroppar på något metalliskt. Det är en riktigt stor vattendropp. Det är en big mama vattendroppar här i mitten. Sen är det en massa små vattendroppar runt omkring. Best guess, vattendroppar på en bil. Men vattendroppar på metall generellt. These are also drops in a water bottle. Den kan jag ju nästan inte ge mig själv. Det är ett halvt på det. Det är vattendroppar men den är ju en vattenflaska. What? Det såg ut som metall! Okej, okay, ett halvt poäng på den då. Oj, jävlar vad är det här för något? Det är något trausigt. Yes What? Anledningen ah, till att jag är till så nära för jag försöker förstå vad det är för typ av material. Det är ett <laughs> sånt typ randet vad fan är det för någonting? Det är någonting som gått sönder uppenbarligen. Då är frågan, är det typ läder? Är det någon form av skärm? Jag kan inte se om det är glas eller om det är något annat material. Jag försöker se vad det är för material men jag kan inte se. Jag menar, det är ganska fast vilket indikerar att det inte är typ tyg. Men samtidigt så är det randet som tyg brukar vara. Jag tänker typ såhär fejkläder eller något i den stilen som liksom krackelerat och torkat. Det ser ju nästan ut sådär. Det skulle också kunna vara en, en trasig skärm igen. För det ser ut som att den hänger ihop väldigt bra. Vad är mest troligt? <laughs> trasig skärm eller trasigt skinn. Jag tror ju trasig tra skärm är mer troligt. Så jag gissar väl på det. Broken phone screen. <laughs> Här har vi ju en penna eller någonting. Detta måste ju vara typ en blyertspenna, den ser väldigt metallisk ut dock. Men jag tror det är en, en äh, blyertspenna, den är dock jävligt spetsig, den är väldigt perfekt. Det skulle också kunna vara någonting i metall. Men vad fan, ska jag gissa på som är i metall? Ja, det, det är något spetsigt i metall, <går> det är ingen gissning. Den ser för perfekt ut för att vara en blyertspenna, blyerts brukar vara så att det krackelerar, det är ju liksom som kol. Mm, den är väldigt shiny också. Fan svårt. Vad finns det för spetsiga saker som är av metall? Spetsiga saker i metall, vad finns det? Det finns kanyler, men det är ingen kanyl för kanyler har hål i sig. Nål? Skulle det kunna vara en synål typ? Nål eller blyertspenna är de två jag jag har på men det ser typ inte ut som så Jag går på nålen. Åh oh, det går så bra! Det går så bra! Oh, Jävlar, vad fan är det här för någonting? Vänta, det här är ju, vi har ju RGB att jobba med igen. Red, green, blue. Det blir vitt när man slår ihop det. Och sen så beroende på hur mycket du har av varje färg så blir det olika färgtoner. Det måste ju vara en typ sån här LED, eh, en liten LED, ni vet en sån. Ledlampa. En RGB ledlampa. <laughs> <laughs> ja! Åh, oh, det går så bra. Det går så bra! Åh oh, nej, inte mer, nej, varför är det så mycket med bara vattendroppar? Det är ju vattendroppar på någonting igen. Hur ska jag kunna veta vad det är? för någonting. Jag ser iallafall ett solljus som skär, igen, som skär igenom vattendropparna för det är därför det blir så här liksom regnbågsfärgat för det är solspektrat som bryts upp. Så det är sol genom vattendroppar på någonting. Frågan är, vad är det på för någonting? Någonting blått. <laughs> är det en vattenflaska igen? Är det vattenflaska för typ tredje, fjärde gången nu? Vatten, det är sol som skär igenom vattendroppar i alla fall. på någonting. Water bottle on direct sunlight, photographed from up close. Det var en vattenflaska igen. Pring Oj! What the fuck is this? Uff, det ser snåskigt ut hörni. Det är, ut, det är ju något smutsigt! Vad fan är det där för någonting? Det är ju... Jag ser... <laughs> Vad säger jag? Jag ser något blått. Jag ser ett skruvhål, jag ser snusk och sen ser jag då de här 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken små piggar men två stycken fattas. Det här är ju något maskineri. Hur <laughs> fan jag gissa vad det här är för någonting? Det är ju någonting av metall i alla fall. Frågan är så, vad är den här skiten? Det ser ut som när någonting typ såhär, vad är, det, vad är det, när du får vatten på sig och blir liksom det, såhär, det är oxiderat typ. Okej, okay. jag gissar på att det är någonting av metall som fått typ vatten på sig och så har det oxiderat. För det, det här ser ut att vara oxiderat. Det är någon metall typ såhär, jag vet inte fan vad är det som händer om det fräter sönder jag har ingen aning. This happens if a drop of water gets into your phone's USB connector and simply dries out. It destroyed... Oxidates! WHAT?! Oh my god, jag hade fucking rätt! <laughs> Okej, okay, jag satt ju inte att det var en sån här phone connector, alltså där man stoppar in laddaren på sin telefon. Men jag satt ju att det var metall som hade oxiderat, det är ju fan... Det är nästan två poäng skulle jag vilja säga. Hur ofta använder man ordet oxidera? Det är fan inte varje dag. Vi har något skum, jag säger, det är nån jävla bubblor, det är väl typ ett bubbelbad eller någonting, tror jag inte det. Det är skum av nåt, av någon sort. Network bubbles in soap butter. Ja. Oj! Eh, uh, the fuck is this? <laughs> oh shit! Eh, uh, ja okej, okay. vad har jag att på här? Det är någon guldig grej, nån liten, det som det är en lampa men det är nog inte, det, det är nog bara ljus som reflekterar. Vi har någon arm med två stycken såna som håller fast någonting. det är en reflektion. Vad är det här för något? Något såddet, något pluppet och något gruset och sen så är det massa streck. Kan det vara typ en LP-skiva? Och det här är då armen som liksom spelar på LP-skivan, kanske. Jag vet inte, vad fan skulle annars vara för någonting? Jag har ingen bättre gissning at the moment, <laughs> än att det skulle kunna vara en lp Jag ser dock att den här var i den här piggen. Det skulle ju vara som en sån liten, uh, som en liten nål. Den borde ju sitta typ här, men den kanske är under det här. Jag vet inte vad det är annars, det är min bästa gissning. Okej. Okay. HDD-heads on both side of a disc. Oh, nej, är det typ en disk? What? Vänta, var vad är det? Jag förstår inte riktigt vad det är jag ser. Det är någon form av hårddisk, jag har uppenbarligen fel. Det är ingen LP-skiva. Okej, okay, även nu när jag vet vad det är för någonting så förstår jag inte riktigt vad det är jag tittar på. jävla vad är det här? Sagan om ringen? What the fuck is this? Jävlar vad mycket svärdregg. Vad är det här för sjuk liten grej? Vad är detta? Vad är det jag tittar på nu? Det här är, jag ser någon ståltråd. Jag ser någon liten lila sak. Jag ser det här, som är någon liten hållare. Det ser nästan ut som ett lås där en nyckel ska gå in, fast den här lila pluppen sitter i vägen. Sen så är det liksom... Små armar som sticker, vad är det här för något? Det här är ju bara någon del av något jävla maskineri. Det är något form av kugghjul med någon liten fancy pansig grej i mitten. Eller är det något riktigt alternativt smycke? Jag vet inte fan. det här ser ut att vara typ något som tillhör ett smycke, men allt annat runt omkring ser väldigt maskineri ut. Jag vet inte vad det är för något. Det här är ju något så smalt och konstigt som man inte vet vad det är för något. Det här är ju en i sista. Det här köper jag skulle kunna vara ett smycke, men vad fan är det här? Det, det här omkring. omkring. Jag vet inte. Tusan, ska jag gissa på att det är ett smycke? Jag vet inte, vad, vad tror vi? Det är... Den här lila grejen förvirrar man som fan. Jag hade sagt ett kugghjul typ, om jag inte visste. Om jag inte såg den lila från i mitten. Ja. Något form av märkligt smycke. Såhär ja, det är min best guess. Jewel Bearings, vad fan är det för någonting? The fuck is this? <laughs> här är ju exakt samma grej. Men vad är det för någonting? High precision mechanical watch. Okej, okay, så det är någonting inne i klockor alltså. Det är ju en blandning mellan att det skulle vara någon form av smycke om det är en klocka och ett kugghjul, för det är ju inte ett kugghjul heller. Det är ju så jag vet inte fan vad det är. Så det är alltså någon form av juvel! Översätts det ju till. Inuti... Jag vet inte vad det här är för någonting. Det är någonting som finns inuti klockor i alla fall. Okej, okay, inte riktigt alla rätt men fan nästan ändå. Om jag fick du rätt? Du kan väl lämna en kommentar kommentarsfält i kommentarsfältet nedanför för jag tycker att det är kul att läsa era kommentarer. Så följ utan att vara några jag tycker att ni är helt fantastiska så ses vi när vi ses. Hoj.